forud for sådan en kamp her mod Horsens, hvilke tanker går der så gennem dit hoved? Både jeg og laget forbereder os for matchen. Man visualiserer, hur det ska vara, och vi visualiserer oss att vi ska ha 3 poäng. Det som är det viktigaste i just det läget vi är just nu med laget, att det var vinst som räknas. Så det är klart att hela laget kände känslan av att vi ikväll ska vinna. But we need to go together as a group and we need to stand up in every single duel that coming. Then we fucking go, boys. Tonight's the night. Let's go and fucking do it. Endnu et clean sheet i dag. Hvilken følelse var det inde på banen at kunne gå for det her clean sheet og kunne se, at det var faktisk bare den rigtige vej? Ja, men det er så skønt at få holde nollan, og det er det, som man jobber for varenda dag under matchen også. Under matchen så tænker man og visualiserer, at varenda situation skal komme, så skal man offre sit liv for målet. Man skal virkelig forhindre, at bollen skal gå ind i mål. Og det gælder at hitta den där känslan och den där timingen att man ska vara på plats när väl bollen kommer. Och det är den som jag hela tiden söker efter. Så fort bollen börjar närma sig målet så ska jag vara där. Det är det som är mitt primära jobb. Sätt lige nogle ord på den opmærksomhed, og det giver at spille i AGF. Ja, men det er fantastisk. Det er det her, som jeg vil. Det er det her, som jeg får ud. Jeg kender, at jeg får ud 10% ekstra. Jeg højer mig selv i matchen, når det er fans her, som virkelig er så passionerede og vil, at vi skal vinde. Og vi kender et fantastisk stöd fra dem. Vi på hemmaplan så blir vi 10% bedre bare af det fantastiske stödet vi har. Så det er klart, at hela laget och framförallt jag själv, vi höjs av den bra stämningen och vad ska man säga, ja, den bra inramningen. Och när du ligger hemma i sängen här med huvudet på puden, tänk över vad det är där har gått igenom sen aften här. Vad är det första du kommer i tanke om, tror du? Nej, men det är vinsten. Det är 3 poäng. Första vinsten för i år. Och det är det som räknas. Vi ska vinna. Vi har haft en tuff start, men vi vet om att vi har ett mycket bättre lag än vad tabellpositionen har sagt. Så vi är väldigt glada för de 3 poängen ikväll, och det är nu som säsongen startar för oss.